Nej, det var ju alltså utanför fönstret då. Vi satt ju där och så var det utanför fönstret ner. Det finns ju massa buskar och träd där, va? Så, ja, steppvargen skulle ju kunnat gått omkring och smygit runt där, va? Och i så fall efter mordet väldigt enkelt bara slängt kroppen i kanalen och låtit den flyta iväg, va?